Ja, alldeles nyss pratade jag med Tove Folkesson om hennes mormor och att gå tillbaka och knyta an till sina rötter. Och det här är verkligen rötter som går långt tillbaka och som jag har förstått varit väldigt viktiga för Susanna Alakoski, som har börjat med ett stort, en stor resa, kan man säga det. Mm, för det här är den första delen i någonting som ska bli fler romaner. Bomullsängen heter den. Mm. Och då är det ju någonting som du egentligen alltid har pratat om, ditt förflutna eller ditt arv från Finland. Mm. Och vad det var som egentligen hände där, inte minst på spinnsidan, som man säger, kvinnosidan. Ja. För det har varit viktigt för dig att ta reda på. Ja, det är en... Nej, men jag gör liksom, tar jag avstamp i ett tomrum som jag har levt med. Jag inleder hela den här första boken med ett citat som handlar om att mormor arbetade 50 år på fabriken. Hon berättade inte om en enda arbetsdag i sitt liv. Nej. Och det är, jag har varit tvungen att undersöka den tiden. Och när hon inte berättade om sitt arbete någon gång så frågade ingen heller. Nej. Så det var liksom inget som fanns. Nej. Nej. Det är arbetande människor, fabriksarbetande människor har i väldigt hög grad gått till jobbet i många år, i många tider, i långa tider, utan att någon ställer frågor egentligen om vad de gör på jobbet. Mm. Det handlar ju om Hilda väldigt mycket. Och vad skulle du säga, vilket år ungefär börjar vi i berättelsen? Det börjar ju egentligen 1905 då hon föds. Men hon har ju en ställföreträdande mamma som är född på 1800-talet, så det är ju återblickat tillbaka på 1800-talet också. Och det är väldigt starka bilder i den här romanen av en tid som man knappt tror att det är så nära i tiden då. För att det här är kvinnor som är tysta med sitt lidande, med hur de föder barn på de mest otroliga under omständigheter som man fattar inte hur de överlevde. Mm. Och det, allting är på något sätt, de bara går in i sig själva och gör det här. Mm. Så får man en känsla om de här kvinnorna och beskriver. Mm. Alltså den tiden var ju oerhört tuff. Alltså det fattades ju inte bara mat, utan det fanns ju inte sjukvård på samma sätt. Och man hade mycket längre arbetstid och arbetsmiljön var så mycket värre. Och betonggolv och allt sånt där. Och jag hade tänkt mycket när jag har läst historia. Det är en historisk roman, så har jag läst mycket om och tänkt liksom på hur lite de klagade. Ja, det är det jag tänker. Det är liksom, man bara var i det livet liksom och härdade ut och kämpade. Liksom. Och det blev ibland bara svårare och svårare och svårare. Ändå så gick de till jobbet och skötte barnen. Och sen uppfostrar de sina döttrar på samma sätt. Man kämpar på, helt enkelt. Ja, för så är det. Ja, jag tror inte att den tidens människor hade tankar om att de kunde göra något annat. Hilda blir med barn, utom äktenskapligt är det ju då, med prästen. Mm. Och då får hon gå från sitt hem. Hon förskjuts. Hon förskjuts, ja. Det var den tidens hederskultur. Ja, verkligen. Vi har ju haft våra egna... Det var ju så. Det var ju ett av de största brott du kunde begå i början på 1900-talet. Det var ju att föda ett barn utanför äktenskapet. Mm. Det var oerhört strängt. Sträng syn på det. Och sen går det då inte så bra för det här barnet heller. Nej. Mm. Barnet, utan att avslöja något, så går det riktigt illa. Barnet dör. Mm. Men ja... Hon får bege sig hemifrån och hon hamnar ju, hon föds ju ett ganska rikt, välbärgat hemman. Mm. Men i och med det här barnet så hamnar hon på en... I kylan verkligen. I kylan, på en liknande gård som sin egen med djurhållning och jordbruk. Men en fattigare gård och nu inte som dotter utan som Och nu pigen. Blir hon betraktad på ett helt annat sätt. Ja. Och så träffar hon då Helly. Ja. Och det blir ju en kvinnogemenskap verkligen och en stark relation. Mm. Nästan den starkaste, tänker man, när man läser din roman. Mm. Att de är ju liksom ett par på något sätt som går igenom samma saker. Tror du att de pratade med varandra, tänker man i verkligheten? Jag tänker mig att... Alltså de är ju 17 år. Mm. Det är klart att de drömmer. Ja. De drömmer ju bland annat om att fara till Vasa, som där
där ja, men pigorna hade ingen ledig tid. Men på fabriken kunde de få kanske en ledig söndag. Just det. Och den söndagen kanske man kunde använda till sig själv. Gå ut och dansa eller göra konditori eller någonting. Mm. Så att det tror jag väl att unga människor på den tiden, det har jag föreställt mig i alla fall, att de ändå hade drömmar liksom, om att livet kunde bli bättre. Och då att gå från att vara piga eller leva den tillvaron till fabriken, då sågs det ändå som ett kliv framåt. Ja. Och det var bomullsfabriken? Ja, bomullen. Ja. Och där hamnade de båda två? Mm, där hamnade de. Och det är ju en otroligt tuff tillvaro också. Mm. Där känner man också hur orkade de, men det fanns ju inget annat alternativ. Nej, men hur orkade de alltså? Det är det. Betonggolv, 10-12 timmar om dagen. Stå upp hela tiden, usel belysning, böjda nackar. Inte använda hörselskydd. Hörseln var ju väldigt mycket spinnerskornas redskap för att höra och väverskorna liksom när trådar gick av och såna här saker. Och den här luften med damm. Asbest vet vi mycket om, men bomullsdamm vet vi mindre om. Mm. De fick ju astma. Arbetsskada. Mm. Vi ska titta igen på de här bilderna som vi visade i början. För det var ju en miljö där man, som du säger, man står upp i betonggolv och man är ganska många som står där tätt in till varandra. Ja, maskinerna var långa. Sen går de igenom, alltså de här människorna du beskriver, det är ju någonting som man också förknippar med en tid när det var trähus och det bränder och det umbäranden som ont om mat, svält, bränder och krig inte minst. Mm. Som ju skiljer Finlands historia från den här tiden från Sveriges. Mm. Mm. Verkligen. Jag tänkte mycket på det när jag läste på att väder och vind spelade så stor roll för fabrikens möjlighet att hålla igång. Att missväxt kunde påverka liksom en hel industri och som i sin tur då påverkade arbetarna. Att fabriken fick ibland stänga under krigstid och även under missväxt och sånt, att det fanns inte möjlighet att hålla igång den, och då blev arbetaren ännu fattigare och förlorade det lilla jobb hon hade liksom. Men du, dina egna minnen av din mormor, för att det här, nu har du ju gjort karaktärer och gjort research som man gör och fyllt i saker, fält som du inte visste något om. Vad är dina minnen? Alltså jag bygger hela boken på alltså fragment och hörnstenar från min familjeberättelse. Och det är liksom såna här saker som jag har ärvt, som att jag växte upp med mormors åderbrock. De kom ju från någonstans. Alltså hon hade ju blå ben. Och hon hade den här bomullsastman. Händerna beskriver du? Händerna, ja. Precis. Mm. Alltså jag har ju varit väldigt intresserad av det rent fysiska. Vad händer med kroppen hos de här kvinnorna som arbetar så tunga pass och så många år och så. Och det har jag ju väldigt starka minnen av min mormor och hur hon såg ut liksom. Så att det har varit viktigt för mig att inte bara undersöka tiden utan också liksom, vad gjorde hon på jobbet? Mm. Vad gjorde hon på jobbet och hur reagerade hennes kropp på det? Sådär. Och det har du varit tvungen, det kunde du inte fråga henne om? Nej, det kunde inte jag fråga henne om. Utan så jag har ju tillbringat många timmar i arkiv och tittat på bilder. Men någonting som du har kvar, det har du här på bordet. Mm. Det är bland annat de fragmenten som jag har vuxit upp med. Det är ju liksom, här har jag burit med de här trådrullarna. Mm. Alltså jag har ju varit ung en gång och flyttat många gånger och sådär. Va? Men de här fula trådrullarna har jag burit med mig. Och förstår du nu varför du så ung tog med dem? Ja, visst. Alltså, det är ju liksom, det här var ju arvet på något sätt. Va? Så va? Och liksom såna här stuvbitar som hon... det här måste vara 60-tal antar jag. Va? Men tygbitar och knapp och trådrullar som jag har liksom burit med mig. De har varit som någon slags röster att berätta om mig. För vad jag har förstått så har du den här berättelsen har du velat skriva så länge. Ja. Den har liksom legat i dig. Ja. Och nu har du fått äntligen tid till att göra det. Alltså det här är en väldigt lång episk berättelse som kommer att sträcka sig över lång tid med många krig och allting sånt där.
Jag har vetat hela tiden att jag ska skriva detta, men jag har aldrig liksom tänkt att jag har tiden. Nej. Du vet, jobbat, små barn och allt det där. Så har jag samlat genom åren fragment och varit på museum och suttit i arkiv då och då för att så småningom liksom tänka att det kommer en dag då detta ska skrivas. Mm. Hur känns det nu då när den ligger här? Jag är oerhört lycklig. Ja, för det verkar som det är nästan förlösande. Ja, det är liksom en, det är ju en, jag är äntligen där. Jag känner mig som att jag har äntligen landat också rätt som författare. Att jag har liksom alltid haft, mina böcker har varit sådär att kan du korta lite? Ja. Jag är liksom en långberättare. Så att i det här episka berättandet känner jag mig väldigt hemma. Jag känner väldigt starkt för materialet. Mm. Jag är superintresserad liksom hela tiden. Mm. Och njuter liksom när jag får sitta i de här arkiven och läsa om den här kvinnohistorien och världshistorien och världspolitiken och samhällsutvecklingen. Från ett perspektiv som aldrig egentligen är berättat riktigt. Nej, jag är lite förvånad över att ingen har skrivit den här boken innan faktiskt. Det var väl typ. Bomullsängen, måste du säga. Vad är det? Det där var alltså, fabriksarbeterskorna. De som arbetade på tobaken i Jakobstad i Finland, de kallades för tobakshor. Och det var tändsticksflickor och så. Och sen fanns det ju lumpänglar också. Men det fanns också bomullsänglar. Och, så jag har ju det var vad de kallades. På 1800-talet så hade de vita kläder som satt och liksom hucklen och sånt. Det var väldigt vanligt, de fick ju ha hucklen för att de kunde fastna i remmarna i maskinerna och bli skalperade liksom. Hur såg man på dem? Var det ett positivt ord? Jag tror att alltså bomullsänglar tror jag att var det. Mm. Att det var det. Jag tror att det finns både ironi och men också liksom en faktisk bild av. Alltså de blev ju helt nedan. Man hade ju damm på ögonfransarna. Ja, så såg ut som änglar. Ja, visst alltså. Mm. Ska du läsa några rader som jag förstår att du plockade ut lite grann som knyter an till de här trådrullarna? Ja. Var det så? Ja. Mm. Ska vi se om jag kan... hoppande dansande trådrullar överallt flickor, kvinnor, gummor. Fabriken andades med ett andetag en lunga. Fabriken producerade dag och natt. Som skiftflicka tog Hilda bort fulla spolar och satte på tumma. Ju längre maskinen stod för skiftbyte, ju mindre tjänar spinnerskan, skrek förmannen. Så Hilda fick skynda sig. Någon ovänskap mellan arbetarna ville ledningen inte veta av. Överallt bomullstussa och trassel. Fabrikens damm täckte förutom väggar, rutor, golv, även hörn, skrymslen och vrå. Det tjocknade när det blandades med fukten från sprinklarna i taket och spindelnäten hängde tunga av vitt puder. Fönsterrutorna var också täckta av dammet. Endast grova solstrålar lyckades tränga sig in genom de små springorna. Pojkar, män, kepsar, slamret hade ännu fler takter än vad hon först trodde. Det saxa, klippte, snurra, det hacka, bultade och lumpens lukter fick nyanser, olja, ull, olja och färg. Mm. Och nästan känner hur man blir torr i halsen. Jag tar den bomull. Vad minns du, hur var hon som person? För det finns ju också väldiga glädjeämnen i det lilla här. Mm. Hon gifter sig med en man som verkar vara en väldigt bra man. Det blir man väldigt glad för mig efter den där prästhistorien. Mm. Och Arvo heter han ju. Mm. Och som är också rätt tolerant mot hennes förflutna. Mm. Men jag har ju varit ute efter att skildra den helt vanliga, hederliga arbetaren som liksom var skötsam, som gick till jobbet, som utfärdade ett viktigt arbete. Och många av de här männen var naturligtvis fantastiska. Så att jag bestämde mig, för jag hittar ju Arvo och Hilda är ju min morfars namn och min mormors namn. Och det enda jag visste om min morfar var att han hostade och dog ung. Och att han hade varit simhoppare. Så jag skrev in liksom också den hörnstenen i romanen. Och vad heter det? Jag har alltid tänkt på honom som en fin man. Och jag hittade honom att han hade varit barnarbetare i fabriken i arkivet när jag letade. Liksom. Så att där kom in det också. Och det, för mig var det viktigt att den här gången skildra just det här vanliga, hederliga arbetarlivet som så väldigt många har haft genom. Var det någonting som förvånade dig? Alltså fattigdomen, alltså det enorma slit liksom som
på något sätt nästan inte går att förstå hur erbarmligt det krigen gör med människan har varit liksom, alltså när hela Vasa var bombat och fabrikerna var ju måltavlor och det var mörkläggningar och liksom, i Finland var det ju 4 krig och det blev liksom fattigare och fattigare och fattigare och till slut är det liksom verkligen papperskor och hela... Och inte bara ett krig utan ett inbördeskrig också. Där man slogs mot sina egna. Verkligen, så att det har... Och det är också sånt fragment från mitt liv. Jag är uppvuxen med det här, vi sprang till skogs när bomberna föll. Mm. Men man pratade liksom inte om det. Man gjorde inte det. Alltså jag har liksom inga... Det var bara så här fragmentariska meningar som kom. Det var långt till fabriken och bomberna föll och det var kallt. Mm. Det var sånt som jag liksom har hört. Mm. De var så... När vaknade den här nyfikenheten hos dig att ta reda på mycket mer? För du har ju burit med i trådrullarna sen du var väldigt ung, hela livet låter det så. Ja, jag har alltid varit nyfiken på min finska historia. Men det har ju naturligtvis ökat med stigande ålder. Varför då tror du? Alltså det har ju varit en sån gåta för mig, det där livet. Vi lämnade ju liksom inte bara ett land, vi som kom från Finland, vi kom ju från Finland. Vi kom ju inte från norra Finland eller från en stad eller by. Så det har ju varit ett enormt tomrum som jag har levt med på många sätt. Liksom. Jag har varit på något sätt varit tvungen att begripliggöra det där för mig själv. Men också för många andra, märker jag nu när folk har börjat läsa. Mm. Det är det här med vad får du för reaktioner då? Jag har fått så fina läsarbrev redan. Det är liksom, nu vet jag mycket mer om min mormor och morfars tid. I vår familj fanns det röda och vita. Jag har hört talas om det här med krigen. Och sånt där liksom som att, och det är ju så härligt för mig att höra liksom, att man får syn på sina egna liv. Genom Hildas och Hellis berättelse. Och det här är inte bara, det är väl ofta kriget som man kanske hör om när man växer upp. Ja. Men inte det livet som är emellan och som pågår under tiden. Nej, jag har ju skildrat kriget utifrån ett vardagsperspektiv, kvinnor- och barnperspektiv. Fronten vet vi mycket om. Mm. Men inte den tunga vardagen som kvinnor bär. Mm. Ja, och det är klart att det blir läkande för dig också när du skriver. Jag känner ju mitt forna hemland bättre nu, det måste jag säga. Och vad är det för känsla? Det är ju en väldigt varm känsla. Ja. Jag begriper ju liksom nu till exempel att jag kommer från Norrland i Finland. Ja. Fast jag pratar skånska. Just det, och så pratar du skånska. Visst. Men det finns liksom någonting med den här norrländska humorn som kom via min mormor. Det sätt att uttrycka sig, hennes sätt att uttrycka sig och sådär. Som jag har mycket mer förstått liksom. Mm. Pratet om bär till exempel har fått en helt annan innebörd. Att plocka och det är också så att det är så många som kom som du och så skulle man också prata svenska för det var så man skulle klara sig i Sverige. Det var ju så. Så att det är många som inte har kunnat ens prata med dem som de lämnar i sitt gamla hemland. Så har det verkligen varit för många, inte för mig då. Nej. Du, är jättespännande att läsa. Hur många ska det bli? 4 böcker. 4 böcker. Och du är full gång med? Jag är full gång i nya arkiv och nya böcker. Ja. Jag har skiftat i bokhyllan. Bomullsängen och väldigt ovanlig historia, konstigt nog, att den inte är berättad tidigare. Textilarbeterskorna. Tack, Susanna. Susanna.